Den amerikanska presidenten kallas oftast för världens mäktigaste ledare. Här är varför. USA har världens största militära makt. I fjol spenderade man närmare 1 000 miljarder dollar bara på militären. Det är ungefär 40% av hela världens totala militära utgifter. Tvåan på listan, Kina, la bara en tredjedel så mycket pengar på sin militär. Presidenten styr var och hur militären används. Och USA påverkar konflikter från Europa till Mellanöstern. Och beslut om större insatser kräver godkännande ifrån kongressen. Som yttersta avskräckning så har USA sina kärnvapen. Och bara Ryssland har ett jämförbart antal stridsspetsar. Som landets överbefälhavare har presidenten ensamrätt på att sätta in kärnvapen i ett krig. Rådgivare kan försöka få presidenten på andra tankar, men ytterst så måste Pentagon följa överbefälhavarens order. Förutom att ha världens största militär så har USA också världens största ekonomi. Och presidenten kan använda ekonomin som påtryckningsmedel. Bland annat genom att ingå handelsavtal eller införa tullar på andra länders varor. Genom starka allianser som NATO i Europa och band till länder som Japan och Saudiarabien så har USA ett enormt inflytande över världspolitiken. Genom historien så har USA och dess presidenter både hyllats och kritiserats. Man har hyllats för sina insatser under första och andra världskrigen, men man har kritiserats för att man lägger sig i andra länders affärer, till exempel militärkuppen i Chile 1973 och Irakkriget 2003. Så den amerikanska presidentens makt sträcker sig långt utanför landets egna gränser. Och det är därför det är världens mäktigaste ledare.